så att du har glömt ditt Apple ID-lösenord och det telefonnummer som är kopplat till ditt konto. Eller har du bara inte tillgång till det längre? Det ska vi försöka lösa. Om du vet ditt telefonnummer och har tillgång till det så är det mycket enklare. Vi har en video som förklarar hur du gör då. Den finns länkad i beskrivningen. Vi kommer att gå igenom flera metoder. Så om en metod inte fungerar för dig så är det bara att fortsätta kolla. Så här gör du. Först och främst behöver vi veta vad Apple ID heter. Om du inte vet det så har jag också en video som förklarar hur du tar reda på det. Länken till den videon finns också i beskrivningen. Vi börjar med att använda din iOS-enhet om du har en sån. Alltså en iPhone, iPad eller iPod Touch. Öppna upp inställningar. Tryck högst upp på ditt namn om du ser det. Om du ser logga in på iPhone högst upp så är du inte inloggad och kan inte använda den här metoden. Tryck på lösenord och säkerhet. Om du inte kunde gå in på lösenord och säkerhet så är du inte inloggad korrekt. Eller använder inte tvåfaktorsautentisering. Tryck på ändra lösenord högst upp. Slå in lösenkoden, alltså den 4- eller 6-siffriga kod du använder när du låser upp enheten. Om du glömde den också så har jag en video som visar hur man löser det. Länken finns i beskrivningen. Slå in ditt nya lösenord 2 gånger. Den kommer fråga dig om du vill logga ut andra enheter. Om du tror att någon har försökt komma åt ditt Apple ID och bytt lösenord så föreslår jag att du väljer logga ut andra enheter. Om du inte tror att någon försöker komma åt ditt Apple ID så kan du välja logga inte ut. Nu är ditt lösenord ändrat. En annan metod som kan användas för att nollställa ditt Apple ID-lösenord är appen Hitta min iPhone. Om du använder tvåfaktorsautentisering däremot och glömt ditt betrodda telefonnummer kommer du inte kunna använda den här metoden. Om du inte använder tvåfaktorsautentisering eller om du inte vet om du gör det så föreslår jag att du testar den här metoden. Öppna upp appen Hitta min iPhone. Det kan göras på din enhet eller någon annans. När du ser inloggningsskärmen, se till att Apple ID-fältet är tomt. Om du ser ditt eller någon annans Apple ID där, så kan du ta bort det. Tryck på glömt Apple ID eller lösenord. Slå in ditt Apple ID, tryck på nästa. Om du nu ser bekräfta telefonnummer så använder du tvåfaktorsautentisering. Om du inte minns ditt telefonnummer och inte kan få reda på det, så kan du inte byta ditt lösenord. Jag föreslår att du kollar med vänner och familj om de har ditt gamla telefonnummer sparat i sina kontakter. Om du minns telefonnumret men inte har tillgång till det längre, slå in det ändå. Tryck sen på har du inte tillgång till ditt betrodda nummer. Vi har redan testat att nollställa via enheten, så välj starta kontoåterställning, vilket är ditt enda alternativ just nu. Som du kan läsa så är kontoåterställningen en automatisk process som kommer att återhämta Apple ID och hjälpa dig att nollställa lösenordet. Men det tar tid. Ibland tar det ett par dagar, ibland flera veckor. Tryck på begär återställning. Du kommer få ett mail med information, oftast efter 24 timmar, men hela processen tar oftast längre tid än så. Du har inget annat val än att vänta. Om du istället ser alternativen nollställning via e-post eller svara på säkerhetsfrågor, så har du inte tvåfaktorsautentisering. Om du har tillgång till din mail, välj nollställ via e-post. Då kommer du få ett mail av Apple med en länk nollställ nu. Du klickar på länken och du hamnar på en hemsida där du kan slå in ditt nya lösenord. Om du vet svaren på dina säkerhetsfrågor, välj svara på säkerhetsfrågor. Du behöver slå in ditt födelsedatum. Om du inte vet vilket du valt kommer du inte vidare. Sen svarar du på säkerhetsfrågorna och efter det borde du kunna ändra ditt lösenord. Om du inte har tillgång till någon iOS-enhet med Hitta min iPhone-appen kan du istället gå in på iforgot.apple.com. Du kan besöka hemsidan från i princip alla enheter med en webbläsare, inklusive en Android-enhet eller en Windows-dator till exempel. Slå in ditt Apple ID. Tryck på fortsätt. Återigen, beroende på om du använder tvåfaktorsautentisering eller inte så kommer vad du ser exakt variera. Om du blir frågad om ditt betrodda telefonnummer så måste du slå in det. Om du inte vet det så behöver du ta reda på det. Om du vet numret men inte har tillgång till det längre, slå in det ändå. Om du får upp det här på skärmen, vid det här laget tryck på har du inte tillgång till din enhet.
tryck sen kommer du inte åt en annan enhet eftersom vi redan försökt använda Hitta min iPhone. Härifrån kan vi också starta en kontoåterställning. Klicka på Fortsätt ändå. En verifieringskod skickas till det nummer du inte längre har tillgång till. Tryck på Använder du inte det här numret längre. Slå in det telefonnummer du vill använda istället. Det kommer endast användas för kontoåterställningen och kommer inte fortsätta vara kopplat till Apple ID i framtiden. Du får ett verifieringskod som ett sms till det nummer du har slagit in. Ange koden. Du kan bli frågad om information om ditt konto, till exempel vilket bankkort som är kopplat till det. Slå in den informationen om du vet den eller tryck på Har inte tillgång till om du inte vet. Starta kontoåterställningen. Nu är det bara en fråga om att vänta innan du kan åtställa ditt lösenord. Som sagt, det kan ta ett par dagar till några veckor. Men om du när du slår in ditt Apple ID inte blir frågad efter ett telefonnummer utan istället vad du vill nollställa, välj då mitt lösenord. Sen blir du frågad om du vill svara på dina säkerhetsfrågor eller använda din mail. Om du kan dina säkerhetsfrågor, välj dem och slå in svaren på frågorna. Sen borde du kunna nollställa ditt lösenord. Om du har tillgång till din mail kan du välja det. Du får ett mail med en länk. Klicka på länken och där kan du slå in ditt nya lösenord. Och det var allt. Så här gör du. Hjälpte den här videon dig? Glöm inte att gilla videon och prenumerera på kanalen. Och följ mig på Instagram. Har du någon fråga? Lämna en kommentar. Tack så mycket för att du har kollat.